Hur mår du? Sluta, vad gjorde Gino? Han kommer med sin leksak. Jag trodde han skulle reagera så här, typ som att jag ville. Men du gjorde illa det på riktigt från början. Nej. Kom nu! Nej! Välkomna tillbaka till en ny video. Inte så. Nej då. Gå ut från mitt intro. Nej, jag skojar, jag kom tillbaka. Hej allihopa och välkomna tillbaka. Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Så kul. Woohoo! Yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah. Idag ska vi göra en jätterolig grej som vi inte gjort tidigare, och det kallas speed cleaning. Alltså det är dags att städa våra lägenhet, och vi tänkte liksom, vad är inte bättre än att spela in en video samtidigt? Vi behöver städa lägenhet. Ah! Du känner min tröja. Helt andfådd. Det vi ska göra är, vi ska tvätta kläder, vi ska diska, vi ska dammsuga, vi ska dammtorka, vi ska berbim berboom. Egentligen så ska vi lämna in mattan på kemtvätt och våra sofföverdrag typ. Det ska vi också. Men det kan vi inte göra då. Jo, men vi kan ta upp dem. Nej, men det går inte, för att det kommer ta typ en vecka att få tillbaka. Nu står jag i Ginos spya. Oh my god! Nu är det så här, vi har en timme på oss, allt ska bli klart på en timme. Vi gör det fort, vi gör det bra. Vad ska vi börja med? Jag vet inte. Sätt upp kameran bara, så bara gör vi allt. Här är en jävla tuggummipapper. Och här är en massa skit. Det här ligger en kalasbund. Hello. Här ser det ut som någon har kissat typ. Nu kör vi! Det är dags för disken. Och det är din tur. Nej. Vadå nej? Nej, jag tog senast. Jag tog senast. Nej. Vi vill när tog du då? Igår tog jag disken. Först till tre. Okej. Sten, sax, påse. Fan! No. Okej. Sten, sax, påse. Fan! No. Thank you, praise the Lord. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Fan! Jag ska sitta här. Precis här ska jag sitta. Oh. Yeah. Fan! Jag gjorde faktiskt en speed cleaning på min Insta-story för några dagar sedan. Och då var det jättemånga som frågade vad det var jag använde när jag rengjorde vårat rostfria kylskåp. Och då var det jättemånga som undrade vad det var för medel. Och det är Ajax Stainless Steel Ajax. Ja, så det är den jag använder ifall det är någon som undrar. Med koden Antonija ska jag ska bara, det är inget samarbete. Okej, nu kör vi! Be ready to get satisfied, okay, everybody? Ew. Så jävla nej! Mina damer och herrar, nu är vi i badrummet. Jag ska fixa spegeln, jag ska torka här på bänken, vi ska flytta runt lite där. Man ska ju byta lakan en gång i veckan, eller varannan vecka, men vi byter en gång i veckan i alla fall. Och det som är bra, det är att när man byter örngott ganska ofta, det kan man byta oftare än en gång i veckan, för då är det jättebra för hyn. Och det sägs att det är mycket renare för hyn, och du kan minska risken att få akne och finnar om du har rena örngott. Så ja, upp med mig. Vi ska byta lakan. Varför ligger du med handen i byxan? Ja, så bra. Upp nu, måste byta! Gino! Oh.
Vi kommer faktiskt inte lägga på nya lakan nu eftersom att jag har beställt nya från H&M och det paketet har faktiskt kommit. Så jag tänkte att vi ska åka hem till det och sen filmar vi när vi lägger på de nya lakanen. Alltså de är så snygga och jag har haft problem med min bäddning. Alltså jag kan typ inte bädda snyggt, det blir inte bra. Så jag hoppas att idag när vi har hämtat de nya lakanen så kommer det bli så jävla fint här inne, vet du. Nu ska vi ställa toaletten, jag ska torka, jag ska spraya. Duktig. Det var första gången du rengjorde toaletten på riktigt. Ja. Så som man ska. Nu kommer vi till det äckligaste av allt. Vadå? Inte där häller man inte ute. Vart? I toalettstolen obviously. Bra jobbat baby. High five. Jo nej, då bajshänder. Ja. Alltså jag måste faktiskt kunna få säga att det är jag som sköter tvätten mest i det här hushållet. Så nu så har vi torktumlat förra tvätten. Nej det har vi inte alls, det var helt tomt här. Vi har lagt i en tvätt som är färdig. Och det ska lägga i torktumlaren. Alltså jag vet att det inte är så bra att torktumla alla sina kläder. Men vi har inget sånt där ställ. Så vi torktumlar allting. Ändå. Och nu så ska vi se en ny tvätt. Och det är lakan. Alltså, kan vi diskutera att sköljmedel är något av det bästa som finns. Alltså, både jag och Jack älskar sköljmedel. Vi är sådana som går runt i affären och öppnar upp och luktar. Har ni inte provat den här så måste ni göra det. Den luktar gudomligt. Det är kokos och white flowers. Nu sätter vi igång dem. Nu så ska vi ta mattan och de här sitt eller överdragen till soffan så ska vi köra det till en kemtvätt. Där de får tvätta det idag. Jag hoppas att det blir färdigt idag för att jag pallar inte sitta i soffan så där. Jag får sitta så här hela vägen till kemtvätten. Jävla mattjävel. Här inne, det är något hårt här inne och jag har glömt vad det är. Men här inne ligger våra lakan i alla fall. Kom igen. Vi öppnar. Okej, vi öppnar tillsammans. Du vet ju inte ens vad det är jag har bestämt. Eller beställt. Nej, vad är det där nu då? Ett litet smäckfat. Jag tycker att det här blir jättefint i badrummet. För jag kan lägga mina ringar här i. Alltså, har du beställt ett snäckskal på internet? Ett fat är det. Vänta, just det, jag har ju glömt. Här är lakan. Alltså, inser du att jag litar inte på dig nu längre. Vad är det som ligger i den här båten? Vänta. Du har köpt snäckskal. Här har vi de nya lakanen som vi ska lägga på idag. Det luktar rökskadat. Va? Det luktar rökskadat. Nej. Och sen, jo. Kolla här. Ett överdrag. Ett överkast har vi aldrig haft. Och det passar ju våra mörka gardiner. Men... det luktar rökskada. Nej, sluta. Jo, det är sant. Nu kör vi! Haha. Ja, men fan! Nu kanske ni tänker så här, men hallå, ni har ju inte bäddat färdigt! Och det är för att... vad heter den här som ska vara längst ner? Underlakan, jag vet ja, inte. Ja, det är underlakanet. Det är i torktumlaren, så det tar vi sist. Och sen på öngotten till de här största kuddarna. De är också i torktumlaren. Så det tar vi sist. Men... det här blev fint. Det här blev asbra. Visst. Lätt. High five. Det var vår alldeles första spillklinik. Och nu är jag hörselskadad. Tack så mycket för oss och vi hörs inte igen. Eller jag var... hör inte er igen. Jag hör inte någon. Det var faktiskt roligt, eller hur? Ja. Lägg av nu. Ja. Jag hoppas ni tyckte det var lika kul och att det var satisfying för er. Mm. Det var faktiskt skönt. Mm. När man väl börjar städa så blir det roligt. Annars är det inte kul att städa. För det är ju det här att få bort smutsen som man bara... mm.
Exakt, och soffan där då. Ja, soffkuddarna, alltså överdraget. Det kommer tillbaka imorgon. Mm. Mattan tar 2 veckor. Oh my god. Det var riktigt smutsigt. Det var ju spya från Gino, det var kalaspuffar och det var allt möjligt. Ditt bajs kanske inte mitt. Jag har inte bajsat på Ginos mattan. Bajs. Ja, han har bajsat mattan. Tusen tack för att ni tittade, hörni. Nej. Vad skulle jag göra? Peta dig i näsan. Nej. Jo. Vi ses i nästa video. Vänta, vänta. In i munnen. Du åt ett eget snor. Hjälp. Du åt ett eget snor. Hjälp mig, Gino. Hej då allihopa.